Måste säga nej. Måste säga nej. Städning nu. Så det blir fint. Vad bra att det inte funkar. Vad gör du nu som låter illa? Du har aldrig hörselskydd på dig. Blir det bra? Tjena! Var det bra? Ja. Vad lite bilar du har här nu? Skönt. Ja, klart. Ska jag köra in någonting? Det är en pick-up. Ja. Bra. Din skärm här, du ska dra eller din kompis? Är den klar? Ja. Är den? Ja. Få se. Vad är det? Klar. Bra, Mohammed. Du kan gå till Hedimora hem. Du kan gå här, du kan gå här, du kan gå till bil. Du kan... Men i slutet, det kommer till hem. Nej, jag förstod ingenting. Ja. Just nu letar jag bulor. I Hedemora då eller? Ja, på något sätt så hittar jag hem till Falun. Det finns flera vägar att gå till hem. Ja, ja, absolut. Ja. Slutet du vill komma hem. Ja. Ja. Det är så här. Det finns flera vägar att gå. Men det blir målat till slut. Till slut vill man bara komma hem. Ja. Det var det. Det var det. Två. Han jobbar hårt idag, mamma. Oh yes. Just. Bula. Bra, Andreas. Bula. Bula. Ja, eller ja, det är inte bra att det blir bula. Är det bra att jag kan se det? Ja, det är bra. Men det är inte bra att det blir bula. Där bula. Ja.
bipar vi bort den. Det blev inte ett trick här, det går att köra i skuffen och ner. Nej, den går inte ner. Jo. Nej. Ska jag göra så här? Jo. Så. Dit och sen. Ja. Och sen så. Ja. Klossa. Klossa. Kryss. Ja. Ja. Bra, man. Bra. Titta! Den försvinner man här. Ja, det var ingen bula där. Nej! Hej då, Mohammed! Tack för dig! Tack! Vad är det här som är här? Ja. Mycket bra. Mycket bra. Nu får man lite vårfeelings allt. Kan inte ni också låta så? Ibland när jag säger något så här, ska vi göra så här? Ja, det blir bra. Gör som ni vill. Har du någonsin sagt det? Gör som ni vill. Jo, det brukar jag göra. När han är fly förbannad och säger han så, men gör hur fan ni vill. Och sen bara dagen efter. Om jag tänker så här för då. Men jag har ingen smält i den syr på. Ja, men får jag i den? Snöar den lite. Va? Snöar den lite. Nej, men du har hundan då? Nej, jag får. Han är inte ens maj med sig. Jag vet inte, det kanske är slaskigt och jävligt att åka tom upp till handen i den här. Vi kanske gör det börja på veckan. Ja. Men jag kan väl åka förbi den annars. Nu? Måndagen. Du behöver inte i helgen? Nej, men på måndag kan väl Sveden då? Men Sveden är superbusy, ser du väl? Annars får jag och Max åter på lite McDonalds vända under helgen. Kanske vi kan åka förbi. Ska du också med Sveden? Ska vi åka alla fyra då? På McDonalds? Mello! Okej, trevlig helg då allihopa. Ja, det ska det verkligen bli när du ska finna. Men är du bråkig idag, Svedes? Nej. Vad kär du? Är det mig du vill ska titta på? Jag vet inte om jag kom ut eller in. Vad trångt det var. Hej då. Jävla Max! Jag ska sa till Nina och Benny, när kommer Max, jag tar rast. Du har ju redan tagit rast. Nej, nu när kommer du här, jag tar rast.
de får bjuda dig. Vart går gränsen då? Om jag står här borta? Här fram till väg. Ja, men då går det bra nu. Ja. Bra. Välkommen hit! Fotografera mig eller proven till Håkan Persson? Ja, det är lite både och. Både och? Har du fick tillstånd från här att ska bilda en zoo? Nej. Din kompis? Ja, det verkar så. Han går det då? Bara bra här med Max. Ja, Mohammed jobbar på och jag kollar på. Filma också. Bra, Mohammed. Tack, Max. Skål! Jaha, det är en plocka. Du, vi ska prata om ett helt annat. Du kom för lite stund sedan och berättade för mig att vi måste prata om Sveriges absolut så. Första deckardrag. Kolla vilka jävla rom. Vem är det? Emilie Flygare Karlén. Hur klingar hennes namn? Ser exakt ut som någon som satt där för en timme sedan. Det är för internationella kvinnodagen den 8 mars på söndag. Men nu tänker jag på tittarna. För övrigt denna dag. De såg dem inte för en timme sedan. Jag kollade bara lite evenemang här i Göteborg. Men... jag vet att det är likadant ute i landet. Det är så mycket föreläsningar, föreställningar, poesiaftnar. Du har varit en ny hylla då? Du har ju tjatat på den där hyllan. Har du tjatat på hyllan? Det lär inte hjälpa. Håller du på färdigt nu? Nu kommer en faktura på nya verktyg. Ja, precis. Du har borrat i fickan. Du har borrat i fickan. Du säger, ja fan, du har ingen blåsmusstycke. Du måste köpa ett blåsmusstycke. Det är så man gör. Det är en annan fråga. Vad är det? Skärpte du? Har du någon? Blåsmusstycke, ska jag? Ja, men alltså... Jag skulle blåsa ren en grej. Jaha! Ja! Alltså... Jag får blåsa. Fy fan! Ja... Vad ska du ha för det? Behöver lite verktyg till den här. Vad ska jag stoppa i andra banan? Domkraft eller vad ska du ha för den? Domkraften har jag, men jag behöver en sån här tuttifrån eller grej. En tuttifrån? De här plattorna, vet. De här? Den här? Den där? Oh, nej, de här. Jaha, den där? Ja. Du skjuter på. Dojan. Va? Då är skon som man står. Ja. Jag har köpt den på IGT 2. Jag kan inte lika väl. Vad? Det är lika bra efterhand.